Hello, har ni fått en saltsten? Oj, så gott. Pinglis. Hej! Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Hej, Sockis. Hej. Kan du komma och kolla på saltstenen du med? Utan att Surdolly ska komma och sura sig. Hej. Kan du komma in, ska du få springa lite i paddocken. Det blir skojigt. Vet du vad jag tror, Hailey? Vi tar ett annat grimskratt så länge. För då kan de sitta där medan vi kan knäppa fast den sen. Vad ska vi ta för något? Du kan ta Dollys. Ja, vi kan ta det stora lila. Mm. Oj, oj, oj. Vad duktig du är. Börjar du bli lite pigg nu? Det hänger många på alla möjliga håll. Oj, oj, oj. Vi tar lite enklare. Jag har fått lite leverans från Kåne. Det här tar vi. Det blir ju bra. För den är så tjock. Jag vill att du går och tar på den hjälmen. Perfekt. Ja, det vet du va. Jätte, det ska man också ha. Perfekt. Så att det skulle vara 10 sekunder. Mm. Ja. Vi fick lite leverans från Kåne. Perfekt. Ska du ut och ha din första lektion nu? Oj, oj, oj. Första trampopslektion. Ja. Kom, ta det så lugnt. Se på de nya distanserna vi satte. Va? Det är olika höjder om vi vänder på dem. Ja, jag vet. Du såg det. Hur är det, Chloe? Du fryser inte, eller? Ja, jag vill rida på ski. Ja. Du kan få rida på han. Men då får du gå hem och ta på dig ridkläder, va? Ja. Eller ska du ha de byxorna på dig? Byxorna. Jag har de här. Men du? Jag ska fixa på gamla tanter först. Ja. Men det finns kanske senare, kanske. Är du kissenärig, gubben? Ja. Och hur, ja, de hade jättehögt på så som tog vi nu. Ja. Jätteduktig. Vill du ta detta då? Jag ska bara hoppa lite på det. Så hon vänder sig hoppa lite. Så bra! Det är bra, du kommer verkligen få slita. Duktig! Ja, duktig. Är det jobbigt? Ja. Hårt. Mamma, jag har hjälm på mig, titta. Mm, det är bra. Sluta putta, Olle.
Sluta, Olle. Jag tror att hon är trött nu, Hilly. Jag tror inte. Hon är trött, hon inte får sin vilja. Nej, men man får, nu tycker hon är jätteduktig. Jag ska stoppa det. Kändes det bra? Ja. Hon är stark? Ja, men nästa gång så jag har någonting mer, alltså så här. Ja. Alltså på henne liksom, att hon liksom kan lära sig att stanna och rygga liksom. Mm. Nu är det dags för Chloe att rida. Gud, jag måste lämna in kameran på... Den är alldeles bösig. Ja! Bra, kolla ut i hörnen. Bra. Hela varvet runt. Men Chloe, du får värma upp först. Ja. Byt sittben. Bra. Nej, det är inte varmt. Ut på spåret. Nej. Nej. Inte okej. Ja, gör det. Smaka på och luta dig framåt. Framåt. Bra. Nej. Bra, Chloe. Ska du ta sakta av lite nu då? Och sen galoppa lite, ja. Ner foten. Och smacka. Stilla med handen. Bra. Ska du komma över det gula? Bra. Kan du komma nästa varv igen? Smacka lite. Kolla på det gula. Räta på dig, sträck på dig. Bra, duktig. Bra där, håll ihop händerna. Så du håller dem på manken. Och så mjuk hand. Bra. Bra. Oj. Bra. Vad duktiga ni var. Superbra. Ja, det fick jag inte med på film. Men du skulle galoppera över krysset. Sen sångrar du dig. Nu ska vi rida hem en sväng. Rollan är jättesmutsig. Tack och då. Du ska ut och longeras, Dolla. Nej, jag står här och letar mig i solen och äter kvällar. Ja. Jag med sig pengar. Oj, nej, nu kommer en bil. Så, nu var vi hemma. Nu ser jag pappa, de ser oss genom fönstret. Pappa, det behöver... Den går en bit bort. Så bara få pappa till att ta in Mandy. Robin! Härligt, Chloe, va?
rida hem på det här viset. Dollan är en skitgris. Det är så roligt. Jag bad Robin köpa saltstenar till boxen. Kommer han hem med 3 sådana. Hej gumman. Det ska vi longera idag lite grann, du. Hej Lutis. Hej. Du är jätteskiten. Pinglis nu, du som ska komma in faktiskt. Kom nu gumsi. Sist ut idag i Dollan. Hon ska få longeras. Så trött. Gullfia. Du då, Bixan. Hur mår du? Hur duktig du var idag. Hur duktig du var idag. Mm. Är du trött? Ja. Dollan, du var också jätteduktig. Du var också jätteduktig. Kolla, Chloe. Här kommer det bajs. Ja. Bajstank. Det är bajs där till och med. Chloe, den är tom. Men nu kommer vårt avlopp som ska grävas ner där borta. Så himla roligt. Nu är det dags att avsluta den här vloggen och hoppas att ni tyckte att den var bra. Nästa vlogg kommer nog också att bli lite mer hästinspirerad. Jag hoppas att ni gillar det. Och har ni några önskemål på videor som ni vill att vi ska göra, så är det bara att kommentera här nedan. Puss så länge och hoppas ni får en jättefin dag. Ciao!